Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag blir det en halvvideo, jag har precis sprungit hem för att jag var kissnödig. Ja, idag blir det stadium hall, jag får göra det här lite snabbt innan man kommer. Nu ska jag visa vad jag handlat i vintern. Jag har handlat en ny mössa, ni ser. Sen kommer ni se mina vintervideos senare. Och kanske ni sitter inne. Det är min nya mössa. Ja, det blir bara två saker i den här hallen, för att få lite kort halvvideo. Så ser den ut. Så jag var nöjd, och sen har jag en sak till. Ja, det blir bara kort för att jag är trött nu som var för det enligt kvällsliv också, så det är lugnt. Guys. Den här är min nya vinterjacka, kan visa. Här är min nya vinterjacka. Det känns bra. Min nya vinterjacka för vintern och ny mössa, så det känns bra. Och det var de här sakerna, förlåt för den kortaste halvvideon. Jag ska bli bättre på att göra lite längre och bättre på att visa. Det här var bara lite snabbt innan de andra kom. Kommer hem. Ja, då säger jag gilla, kommentera på en respiring, klara delar som ni alla säger. När jag säger, ska vi en kvällsvideo. Ja, jag ser ni säger. Hej då.